Den är på. Har ni börjat? Mm. Okej, då börjar den. Woo! Ja, börjar flyga. Drar åt syd, väst och dun. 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 Igen. Jag vill inte hålla takten ens. Nu ska jag här dansa, kolla nu noga. Först tar man så här. Drar åt syd, väst och dun. Jag ska se lite sladdriga med så här. Jag ser så här. Skjuta upp på den själva. Man måste vara så här. Ja, nu kör vi dansen igen. Kom ihåg. Där. Drar åt syd. Kom ihåg. Dra åt syd. Det där är fortfarande öst. Dun. Nu. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dra åt syd. Väst och dun. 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 Drar åt syd. Väst. Det här blir YouTube. Sydväst. Och drar åt syd.